Han har drygt 40 år som politiker, moderaten Kristi Johansson. 95 var han med och gjorde Bollebygd till egen kommun som då bröt sig loss från Borås. Sedan dess så har han varit med i kommunens högsta politiska ledning. Hejsan, välkommen. Vi fick ju fokusera på vad var det som vi tyckte skulle vara bättre då om vi blev egen kommun. Och vi märkte ju att under tiden som vi var en del av Borås så falnade det politiska intresset. Möjligheten att påverka blev mindre och mindre. Alltså den demokratiska processen i Bollby blir sämre och sämre i takt med detta. Och det kändes också väldigt egendomligt att Bollbysborna själva fick allt mindre inflytande över Bollbys utveckling. Det var andra som bestämde detta, men det var andra delar av Borås kommun. Plus att vi kände också att vi var styrmodligt behandlade när det gällde investeringar i ekonomin. Alltså vi fick inte vår del av den ekonomiska kakan som vi tyckte att vi var rättmätigen skulle ha. Och alla de delarna, när vi så småningom blev egen kommun och gjorde ekonomiska utredningar och vi såg hur det intresset för politik ökade igen, så fick vi ju rätt på alla de punkterna vi hade pekat på. Vad var svårast det att bilda en egen kommun? Ja, det är ingen enkel process. Det är en oerhört komplicerad process och det är väldigt många som ska ha sitt ord med i laget. Det är mängder med utredningar som ska göras och det ska vara folkomröstningar. Och ytterst ska ju regeringen då fatta sitt beslut och det krävs ju då att det finns en positiv inställning på statlig nivå också till detta. Gjorde det det? Ja, vi lyckades hela vägen nu. Vi hade en borgerlig regering då, Inger Davidsson hette civilministern, som hade yttersta beslutet. Och vi hade turen att den regeringen som satt då hade uttalat ett stöd för den lokala demokratin och bildandet av nya kommuner och kommundelningar. När vi startade processen så hade vi ingen aning om hur tajt det var. Hade vi startat processen 2 månader senare så hade vi inte varit egen kommun idag. Är du glad att det blev som det blev? Ja, det är jag därför att jag tycker att de farhågor som fanns då, vi fick ju mycket. Det var många som dödförklarade nya kommuner och sa att ni kommer aldrig att klara er och så vidare. Men idag kan vi ju se att kommunerna har utvecklats väldigt väl. Mycket, mycket positivt. Mer än vi nästan kunde hoppas på och ana. Jag känner en stolthet över att vi fick rätt på de punkterna och att det har lyckats så väl. Mellan 1999 och 2014 styrde de borgerliga partierna kommunen och Kristi Johansson var kommunstyrelsens ordförande och kommunens främste företrädare och har blivit lite av Mr. Bollebygd. Jag har inte tänkt på mig på det sättet, men det är klart att det är ju en bit över 40 år som jag har hållit på. Så det är klart att jag har varit med om det mesta som har hänt i Bollebygd under den tiden. Vad har varit din stora drivkraft som politiker? Ja, det är väl min känsla för Bollebygd i hembygden, att jag vill att det utvecklas. Jag är ju uppväxt i Bollebygd. Jag kan ju historien här och jag känner bygden, väldigt stolthet över bygden. Jag tycker det är en oerhört vacker bygd. Det finns mycket, mycket positiva ingredienser i Bollebygd och trakten här runt omkring. Och det har man ett hjärta som klappar för någonting så vill man väl också vara med kanske att både utveckla och både bevara men också utveckla. Vad är du mest stolt över att du har åstadkommit? Det är väl antagligen då den att vi lyckades med den nya kommunen så att Bollebygdsborna själva fick mandat att bestämma över Bollebygds utveckling. Arbetet med den nya kommunen skapar också en samsyn och en respekt för varandra, alla som deltog i den här processen. Partiböckerna la vi till stor del åt sidan. Vi jobbar gemensamt för Bollebygds bästa och det hade vi nytta av, har vi haft nytta av i många, många år. Att vi kunde skapa en sån kultur. Du har ju kämpat i många år för att Bollebygd ska få en station på en ny järnväg mellan Göteborg och Stockholm. Tror du att du kommer få uppleva det? Ja, det tror jag definitivt. En ny stambana kommer också att inrymma regional trafik, pendeltrafik. Så att det blir fler stationer än höghastighetsstationer. Och det är den typen av station som jag är övertygad om kommer i Bollebygd också. En ny järnvägsstation för regional pendeltrafik. Men frågan om en järnvägsstation och andra stora frågor i kommunen får han nu överlämna till andra.
För nu lämnar han sitt långa liv som politiker. Med den långa bakgrund jag har, med allt jag ändå har varit med om, och med den ålder jag nu har uppnått, det, min omgivning, min nära omgivning säger att det finns annat att göra faktiskt också ibland än sitta på möten, så har jag kommit fram till att nu är det nog, nu känns det rätt att sluta. Här är ju i alla fall en tavla som inte jag har gjort själv. Jag vet inte riktigt. Det är väl så jag ser ut antagligen. Det är inte mycket att göra åt det. Vad ska jag göra av den? Jag tänker inte gå och titta på mig själv i alla fall. Och se om någon vill ha den någonstans. Vad vill du bli ihågkommen för? Jag hoppas att människor tycker att jag har gjort ett och annat gott för Bollebygd. Det tror jag. Jag får en del sådana uppskattningar ibland, även om det inte märks så mycket kanske i debatten på media. På sociala medier brukar ju sällan framhålla det positiva. Det brukar vara tvärtom. Men när jag är ute och rör mig bland folk så är det många ryggdumpningar. Och så är det synd att sluta nu, för att det har varit bra. Jag tror på dig. Jag vet att du gillar Bollebygd. Vad tänker du då? Ja, det känns ju gott att få det erkännandet naturligtvis. Visst är det. Vad ska du göra nu då? Ja, jag har väl lite... Jag har lite funderingar, men de väntar jag med att tala om. Jag kommer nog inte att sitta still bara på en bänk och mata duvorna. Det gör jag inte. Det är jag inte lagd åt det hållet riktigt. Ja, hej då. Ha en bra dag.